Clinton är på igen. Nu är det Lewis som faller för hans charm i Family Guy. Chuck efter det, Sarah på hemligt uppdrag för att fälla Voldemort. Nej, jag menar Volkov såklart. Och 21 är bröderna Harper här med dubbla avsnitt, 2,5 män. Programmet presenteras av Fastighetsbyrån, mäklaren som älskar lyckliga slut. Nej. Det är fjärde gången. Jag känner henne Nej. Två gånger. Nu vill hon att jag... Är du Sveriges lady hero? Give some love till dina ladyvänner och vinn drömresan för dig och en lady på tv6.se. Tävlingen presenteras av nya förbättrade Axe Shower Gel. Improved fragrance. Improved Axe Effect. Finns vi från Sverige till Nepal. Och ett större Telia ger större möjligheter. Det firar vi genom att erbjuda dig 1000 möjligheter att hylla någon du gillar. Hallå! Hallå! Jag från vildmarken av äkta bär. You could guide an expedition. There's the Jack I know. There'd be dangers along the way. Firstly, mermaids, zombies, blackbeard. Pirates of the Caribbean. I främmande farvatten. Världspremiär på bio onsdag 18 maj. We have to crush them before they become a greater threat. There is a war on us. We're terrorists now. Members of a terrorist group have brutally assaulted a member of my family. Mother. I need to stop this call. Humans won't know what hit them. We are out of time. This is it. Välj sida. V. Torsdag 20.00. På sexan. Vet du vad man kan se film online? Sveriges snart mest kända plats för film online. Hur hård ska man vara egentligen? Prova just nu på viaplay.se. Insåg under hockeyn att jag faktiskt behöver glasögon, för jag såg aldrig när pucken gick i mål. Och nu har jag på mig dem och de är fula som Sören. Pausen presenteras av Max Grand Luxe.